Nu ska vi se vilken godis Boppen helst vill ha. Då kör vi. Alltså, vitlök! Det var för att det är lättast att äta. Ja, vi tar bytt plats en gång på er så ska vi se om han tar samma igen. Och så får ni se till att ni går lite åt höger, Anna, för nu har du vitlöken mitt framför honom och Samuel har ditt. Så ja, och så går mot honom. Okej, han tar... Han bytte! Okej. Vitlök är alltså godare än mint.